Att ha vuxit upp med närhet till havet är något som format mig mer än vad jag själv har förstått. Några av mina absolut starkaste och tidigaste minnen är kopplade till saker som jag upplevt på eller vid havet. Min familj hade en blå liten motoreka som vi kallade för blåmusslan. Den såg nog inte mycket ut för världen, men vår lilla familj på 4 personer fick plats. Och ibland packade vi med oss stormkök och tält för att kunna övernatta på en liten udde någonstans. Även om havet är vår gemensamma resurs så är det inte en självklarhet att kunna lägga till vid vilken klippa som helst och montera upp sitt stormkök där. Eller att ta ett dopp och breda ut sin handduk på närmsta strand utan att behöva oroa sig för att den är privatägd. Allemansrätten är en lyx som är få förunnat. Och jag är inte så säker på att jag hade arbetat med havsmiljöfrågor idag om inte den hade funnits. För då hade min relation till havet förmodligen sett helt annorlunda ut. Jag har allemansrätten att tacka för mycket och jag kommer aldrig att ta den för given. Hej tjejer! Hej! Hej! Vad gör ni? Jag vill leta efter spännande saker i vattnet. Jag ser att ni har en vattenkikare. Vet ni hur man ska göra med den? Nej, inte riktigt. Så kan man ju trycka ner den under vattnet. Så kan man gå runt så här och titta på allt möjligt under vattnet. Vet ni om att man kan hitta saker att äta i havet? Vi vet i alla fall att 70% av jorden är vatten, så det borde ju finnas massvis med mat, eller? Man kan väl äta snäckor eller tång? Ja, snäckor är kanske inte det vanligaste man äter. Men vi kan gå bort här så kan jag visa massa spännande grejer. Kolla här! Här har vi massa blåstång. Och det är faktiskt så att all tång som finns i haven i Sverige går att äta. Allt från den här blåstången som man känner igen på de här små knölarna till fingertång som man måste dyka lite djupare ner för att hitta. Men man ska inte äta för stora mängder, för forskarna vet inte riktigt än hur kroppen påverkas om man äter för mycket. Och enligt allemansrätten så får man plocka blåmusslor, sådana som ni ser inuti här. Men man får inte plocka ostron utan att fråga markägaren först. Titta ostron! Älgen är räddad. Men de får du inte plocka enligt allemansrätten. Du måste lägga tillbaka dem. Va? Det är just nu på våren och tidig sommar när det fortfarande är kallt i vattnet som det är bäst att plocka tång. Tång är väldigt populärt att ha i maten. Så plocka inte mer tång än vad du tänker äta upp. Det är ju så här, riv inte av tången, klipp den så ger du den en möjlighet att återhämta sig. Som jag alltid brukar säga, inte störa och inte förstöra.